Då ska vi se. Sant eller falskt, den genomsnittliga förändringshastigheten av priset i kronor per månad var en minskning med cirka 4 000 kronor per månad från januari till juni. Januari har vi där och då är priset 70 k kronor. Det betyder 70 000 kronor kostade då saffran där. Och så sen får vi titta januari, februari, mars, april, maj, juni. Och hitta markeringen för juni, den har vi där. Den är 50 000 kronor. Så förändringen i priset här mellan delta y genom delta x får vi genom att ta 20 000 då. För det är det som är förändringen i pris här. Och det är minus 20 000 eftersom priset minskar. Förändringen i x, det är ju då från januari, så i februari är det en månad, så februari, mars, april, maj, juni, så förändringen i månader är 5. Och 20 000 delat med 5, det är 4 000, och eftersom det är ett minustecken här, så blir det minus 4 000. Så det stämmer också. Så svar... Sant. Minskningen är cirka 4 000 kronor per månad. Så där skriver vi kr-mon. Punkt för månader. Så där. Så sant återigen.